for the wine, Philip. Okay, do it for the wine. Frank, do it for the wine. Bro, kiss the tree on camera. Let's go. Fuck, yes. Det var svårt. Du har en fågel på dig! Du har en fågel på dig! Rasmus, pick it up, pick it up, pick it up. Oh my god, det här är art! Emine! Nej, kom ihåg Frank Fatlina. Den var hilarious. Kom back! Ej, det är två till, what the fuck? Käka på jävlar, vad mycket kyckling! Look at all those chicken! Look at all those chickens! Fuck you! Vem är det till? Rasmus. Jag älskar Rasmus. Ha! Gay! Hello. Kall. For the fallen homies. For the fallen homies. For the fallen homies. The smelling kind of nice in here. Oh my goodness. It's a song now. Baba. Jag kan inte andas. Kan jag ha en dubbel zoom? Hallå Otte! Jag vill typ strypa. Gör det. Ha! Mellow Chinge!